Hej, hopp, lollipop. Okej, vi försökte filma med min iPad. Vi hade så jävla mycket lollipop som vi fick in med. Så vi har öppnat skit mycket, eller några packs. Så vi kommer visa lite vad vi får och sen ska vi fortsätta med våra packs. Vi fick Banta Limited Edition med Grisman. Båda fick han. Och sen fick vi båda Grisman och Pogba liten. Och sen här, det här är de speciella. Ja, det här är de speciella. Och just det, även här i din hand. Här finns också några speciella. Här är en speciell. Och här finns några vanliga. Ja, och vi fick två lådor, en till mig, en till Evan. Mm. Så, ja, okej. Det här är de vanliga. Nu vänta. Det där är mina, det där är dina packs. Mm. Okej. Alltså, så, det här är alla kort vi fick. Inga superkända vanliga kort typ. Eller jag kan... Ja, men här har vi alla våra speciella. Eller speciella. Ja, inte så bra faktiskt. Pogba, han är en speciell. Det är en speciell. Men alltså det är inte men... limited editions. Ja, jag vet. Här är våra... Okej. Okay. Speciella. Här ska jag säga vilka det är. Okej, först är Jeldina. Och jag är sen Kocke fans favorite. Luka Modric key player och Corin. Gold machine. Det är mina packs eller är det dina? Dina. Pappa opening. Alltså dina till med de här packsen. Jag kan inte öppna. Ska jag hjälpa dig? Nej, men alla vanliga kan jag öppna. Jag bara använda. Du kan inte ens hjälpa det här. Nej, vänta, jag vet. Gör så. Nej, vänta. Jag vet inte. Så går det. Den här gör man det. Vad fan är det här för kort? Levi. Shit, jag har aldrig sett det. Det här är en bra idé. Jag har kort. Levi. Kolla. Öppna en speciell check. Okej, Gary, Mia, Ben. Vänta. Ja, Levi. Hummels. Speciell. Han är ju 90. Han är 97. Du vet att Hummels är bra när man går ut med målvakten. Jag är inte idiot. Han är ganska bra på FIFA faktiskt. Sen har vi Morata. Alltså när man går ut på, med målvakten. Macka. När jag möter min kusin Marcus. Han jobbar med YouTube. Han har YouTube också. Min YouTube-kanal. De vet vem det är. Sen Olsson. Så då, han brukar alltid gå ut på målvakten. Och sen så tar jag bollen och skjuter. Men sen nej, det här är Sven Torsten. Jävla målet. En bollhoj, tror jag. Svensson. Och sen... Levi, jag fick Svensson. Levi. Gajtan. Gajtan. Men det har varit skit. Så hur fan kan han vara 85 på FIFA? Suger. Williams. Arias. Eller jag fick Williams. Klasse. Men lägger en sida. Brumma. Vem fan är Brumma? Ramsey. Ramsey. Aaron Ramsey. Sen Klassen. Han. Edwards. Jag vet inte det. Jag ska äta som Alex. Jag är Alex. Scalebrev. John Guidetti, Renato Sanchez, John Guidetti är väl och Express Andres Iniesta. Jag vet. Alltså vad säger du? John Guidetti är väl bra. Han är ja, speciell. Han är bra. Kom igen. Jag fick en fyllosse. Nästa pack. Han heter... Backa. Ja, jag fick också en backa. Jag vet. Gajtan. Gajtan. Men det har varit skit. Så hur fan kan han vara 85 på FIFA? Han suger. Williams. Arias. Eller jag fick Williams. Klasse. Men lägg en sida. Brumma. Vem fan är Brumma? Ramsey. Ramsey. Aaron Ramsey. Sen Klassen. Han. Edwards. Jag vet inte. Jag ska äta som Alex. Jag är Alex. Scalebrev. Oh, jag fick en Sverige special. John Guidetti. Renato Sanchez. John Guidetti är väl bra. Och Express Andres Iniesta. Jag vet. Alltså vad säger du? John Guidetti är väl bra. Han är ja, speciell. Han är bra.
Kom igen. Jag fick en fyra stycken. Nästa pack. Han hette... Ja, jag fick också en backa. Lägg alla vanliga och sen speciella här. Sisoko. Blind. Stalker. Eller vad? Stalker. Stalker. Ibrahimi. Bevisa korten. Ibrahimo. Ibrahimo. Ibrahim. Peralta. Biglia. Ekdal. Akinfiv. Gareth Bale. Faktiskt nice. Det är så faktiskt nice. Det är så faktiskt. Faktiskt nice. Och Grampus. Bravo! Special! Bravo, dålig! Ja! Claudio Bravo! Vilken tönt. Claudio Bravo! Och jag såg att jag fick en bonus inför att jag vet inte vem det är. Okej, jag fick också psykoko. Och jag fick också kvist. Kvist. William Kvist. Och du fick också William. Peralta. Nu fick vi Robert Lewandowski. Alltså det här är för bra. Men han är jag fick Edder. Edder. Han gjorde mål i final. Jaha, det var en annan Edder. Vad fan? Emre Mjöl. Rodriguez. Jag fick en Rodriguez som är hemmafriktiga Rodriguez i Real Madrid. Han har flyttat till Bayern. Hallå? James Rodriguez har flyttat till Bayern, så att ni vet. Det är faktiskt i Real Madrid. Okej, vilket lag kommer en bufflott in? Vilket, vad tror ni? Real eller United? Vem? En bufflott in. Eller Bayern. Vad tror ni han kommer gå till? Eller stanna jag i Monaco. Jag tror att han kommer gå till Real. Jag tror han kommer också gå till Real eller stanna i Monaco. Nej, lägg koden här. Oh, en speciell! Allan... Ja, jag fick Stansus speciell. Jagovic. Gameke. Ja, det är fan bra. Det var en till speciell. Vänta, vad heter han? Chanoglu Key Player. Stiber. Och det här är vår första pack-opening på YouTube. Egentligen skulle det vara flera, fast... Morata. Ja, jag fick Morata! Fast Evan fick upp... Ja, jag har också Morata. Ja, Di Maria. De Rossi. Di Maria. Han... Alessami. Gullessi. Alisson. Gullessi. Diorro. Sainz Bulli. Och vänta, om ni undrar vart vi är, så är vi hos vad mamma ska säga. Eller hus. Och hus mammas hus. Och en special. Vänta, vad vilken till kod. Eller hur? Goldmaskin. Goldmaskin. Game changer. Levi. Alltså det har man till att dricka. Bra coach.